Du spränger bort typ halva laget på en sprängning. Jag går upp. Jag var först, Ann. Men jag är ju alltid här. Jag fattar inte varför du... Ja, men jag är också här. Du är alltid Kine. Här. Kine! Hörde ni hur auktoritär jag lät? Ja, du var den som chef. Lät like boss. De är inne. Jag är huvudentrén. Ja, jag är en som har gått i fälla, men jag lär inte kunna ta. Bakom mig också. Jättesvärkommet, nu är jag fukt. Och till bakom mig, Ad. Mitt på trappan. Bra. Bra. Fart. Han var där inne i alla fall. Var? Han är ju där ute. Ja, han var ju där i garaget innan. Oj, inte framför mig nu. Här var du där, sorry. Han har sprungit ifrån för länge sedan. Han är inte kvar där. Han har gått ner. Nej! Han har inte alls gått ner. Han är i badrummet med mig gärna. Vi ska ha en liten... Nej, vad fan? Ping han.